Hej alla tittare och välkommen till ett avsnitt av Netflix-koll där jag ska prata om Fast and Furious Spy Racers. Det är en datoranimerad serie baserad på Fast and Furious-filmerna och hade premiär 2019. Serien kretsar kring tonåringen Tom Toretto som är kusin till Dom Toretto, som tillsammans med sina vänner Cisco, Frosty, Echo och senare Laila blir rekryterad av en regeringsbyrå för att stoppa brottslingar. Och hur tyckte om den här scenen? Det var faktiskt bra gjort för att vara en serie riktad till barn, och det har ju hänt förut att den berömda filmen blir senare tv-serie, och ett känt exempel är Ghostbusters som fick en animerad serie med titeln The Real Ghostbusters som blev nedtonad för att vara mera barnvänliga som Fast and Furious Spy Racers är. Och det finns bara en figur från Fast and Furious-filmerna som jag kommer att nämna senare. Jag tyckte de här karaktärerna var intressanta, men de var rätt så stereotypa, och det är väldigt vanligt i animerade serier att man ska ha enkla karaktärer som möjligt till yngre publik. Vad jag har sett i många andra serier så. Vi har till exempel den där Cisco, den där stora killen. Han är alltid så här matsugen men har ofta problem med sin mage och pratar en massa saker. Sen har vi Frosty som är en riktig tekniknörd som har en sorts drönarliknande. Inte som den du kanske har sett folk använda som har stora propeller. Utan den här ser mer som en burk med lite propeller emellan. Men väldigt fina idéer de har faktiskt att kunna göra saker, tycker jag som gjorde den här serien väldigt sevärd. Sen har vi Echo som är en sorts graffitimålare och den karaktär som jag tyckte var mest vettig i hela serien. Och sen är Laila som har en sorts relation med den här med Tom i den här serien. Och sen har vi också den här byrån som de arbetar för som heter Håll Lystar. Hon heter Fröken Ingenstans. Jag skämtar inte. Fröken Ingenstans heter hon bara. Och vad heter hennes make? Här någonstans, eller? Ja, men det är troligen ett sorts agentnamn eller sånt där. Så det är vad jag skulle tro teoretiskt. Så, och finns det någon från filmen där? Jo, det är nämligen Dom Toretto som medverkar i enstaka avsnitt. Han ser lite mer kraftig ut än du ser i filmerna faktiskt. Men det är faktiskt kul att se honom i animerad form för att efterliknas nämligen skådespelaren Vin Diesel. Och svenska rösterna var ganska bra, men det var inte så många som jag känner igen. Jag märkte enstaka avsnitt jag kände igen som heter Christian Edlund. Han som gör den svenska rösten till Sonic-filmen som gjorde några enstaka avsnitt. Sen upptäckte jag att Frosty spelas nämligen av Adam Portnoy som gör bland annat rösten till Keith i Voltron, den legendariska beskyddaren, och Cat Noir i Miraculous. Och seriens miljöer är faktiskt välgjorda. Man får ju se många platser, inte bara samma stad hela tiden som man ser i Miraculous. Här får man se en storstad som ska föreställa någonstans i Kalifornien. Sen har vi ju en säsong som fokuserar på en viss plats. Vi har en som spelas i Sahara, en i Mexiko. Och det var faktiskt det som gjorde serien sevärd. Det var de här fina miljöerna och de här actionsekvenserna. De kör och utför de uppdragen, tävlar mot folk och ska de ju fightas mot de här. Det är inte så väldigt jättevåldsamma scener som ni ser i de här filmerna, vad jag kan beskriva för er här. Så det är väldigt barnvänligt, men jag tycker det är sevärd att se för yngre. Men för äldre är jag lite tveksam om de skulle gilla det här, för det är väldigt stereotypa. Men jag hade faktiskt väldigt roligt med den här serien, kan jag tycka. Och jag passade bra på att vänta på Fast and Furious 9. Så vad tycker jag annars då? Väldigt rolig serie, enkla figurer, så det är vad jag kan säga. Så det var allt för den här gången. Vad tycker ni om Fast and Furious Spy Racers? Tycker ni att det här är en bra serie? Eller kommentera gärna och skriv inte vad jag ska prata härnäst, för jag har gjort massor av andra avsnitt. Hoppas att ni gillar det här avsnittet och vi ses på återseende. Hej då!